Du, Sören. Ja. V4 avdelning 1, var du sett värmningsväg? Ja, jag har ju sett en del. Double Trouble Sisu var faktiskt en fidusvärmning. Det var, den gick snabbt sista 300 där. Så varför inte? Men Vejo vill ju testa den i ett lopp igen. Så han vet lite vad den är formmässigt. För att han tycker att han har stannat någonstans i utvecklingen. Men den kan vara lite på gång igen. Outsider. Typ, ja. V5-värdet efter tre avdelningar är 192 kronor. Så det kan bli lite pengar ändå. Ja, det är ju två lopp kvar. Det kan ju, men det får ju skrädla ordentligt om det ska bli bra utdelning. Det kanske det inte gör, men vi får se. Vi har ju surrat om det här loppet, men plusvärmning på Double Trouble Seas. Ja, alltså. Även Henna såg ju, den ser riktigt bra ut. Nummer 4 Henna. Riktigt bra ut, ja. Och 8 Malfoy, 6 Aquamarine, det är väl de vi har pratat om helt enkelt. Vi vänder. Och Comment har vi ju snackat om lite grann också. Springsbra Björn Goop, då är man alltid med på lappen. Englund V4 avdelning 2, det är V5 avdelning 5, vad har du sett i värmningsväg här? Det är bara lugna värmningar. Jag har ju inte någon speedtid på någon som är något värt att meddela, men jag är ju inne på att en Joy Day kan vara nummer 10, det kan vara en bra häst för Björn Goop eller en passande häst för honom. Han gillar ju de här lite starka och sådär. Crossfire Simon är ju tidig. Spänstig. Ja, den är tidig i loppet. Ja, men den var spänstig i värmningen. Ja, okej, jag tittar inte jättenoga på den, men den kommer att vara med och slåss om segern, absolut. Venerelux kan man sträcka också, nummer 2 som jag i alla fall gillar. Och nu, naturligtvis nummer 4 US Vice Ass med det fina intrycket på axeln när den satt fast i ryggen där inne i mål. V4 avdelning 3 vänder vi blad till med de orden. Har du Englund? Ja, det är naturligtvis inte lätt det här loppet, men vad har jag kommit till? Jo, nummer 5 Skyliner som jag tycker har sett fin ut för Stefan Söderqvist på slutet. Det kan vara dags att han sätter en etta nu. Jag känner väl lite grann för det. Femte spårator är också bra. Nästan alltid ett bra startläge. Så att det är den. Om jag skulle chansa så skulle jag ta den. Men alltså, man vet aldrig riktigt hur den står sig sida vid sida när det väl gäller att vinna. Springalon har ju en hög kapacitet och bra springer om som brorsa. Så att det är ju lite grann det är lite grann att leva upp till. Så. Navas, Scarlet Knight på Midlark Lamar, Cocktail Jätten borde vara bra någon gång. Du, V4, V3, V3 och V4-4 också får vi prata om. Ett Swedish Girl är struken, så det blir alltså inget tillägg här. Nej, men man måste ju ändå starta på 2160 eftersom tiderna kommer ju att läggas efter det. Jo, men det kan ju vara lite för loppets skull. Ja, men självklart. För taktiken, det finns ingen att jaga kapp. Grand Illusion gör debut för Goop. Ja. Du kan kännas Olles nervtrådar i ryggraden har du sagt en gång. Vad känner du här? Nu har jag inte pratat med Olles. Jag vet inte vad han känner, men jag pratade ju med Anton Sverre. Och han sa att hästen det är en bra häst och inget snack om att vi räknar med att han har chans att vinna. Men vi har inte testat han stenhårt, men vi är nöjda med banjobben på Löken och sånt. Inget jobb på Färjestad meddelade han också. Så att man går lite frågetecken på den, men det ska vara en bra häst som... Vet vem som har banrekord på Löken? Har väl naturligtvis hört den någon gång, men vet du det så kan du tala om det. Jag tror det sist jag hörde var att det var Giant Force som har gått 14-1600 där. Giant Force, jaha den där lite, men den var trög. Måste de nästan ha kört ihop med någon, va? För den Giant Force var ju väldigt trög häst. Har den gått ensam alltså? Det kan vara så. Grand Illusion, är det banken? Ja, jag vill nog inte säga det att det är banken, för det är någon där fram som kan ta lite nytta av en bättre position. Jag säger att nummer 3 Santana Griff. Ja, det var tydligen slut där.